här idag för att jag, precis som ni, vill ha en förändring. Jag står här idag i ett försök att sopa upp, att vara ett av de stråna på en sopkvast som sopar upp vad förra generationen gjorde med klimatet. Jag står här idag för att påminna alla om att inte glömma bort en av de grupperna som kommer drabbas hårdast av klimatkrisen. Jag heter Eleonora, jag är 17 år och för 3 år sedan fick jag diagnosen Ehlers-Danlos syndrom. Men jag är inte här idag för att prata om min sjukdomshistoria. Jag är här för att prata om hur funktionsnedsatta kommer drabbas av klimatkrisen. Majoriteten av alla funktionsnedsatta bor i länder som har exploaterats och koloniserats i flera 100 år. Dessa länder drabbas hårdast av klimatkrisen. Men i varje marginaliserad grupp finns fler marginaliserade grupper. En av dessa är funktionsnedsatta. Sverige är inget utsatt eller marginaliserat land. Men vi har fortfarande marginaliserade grupper som kommer drabbas hårdast i varje kris. Samma sak gäller för Tyskland. Under sommarens översvämningar där dog 12 personer som bodde på ett gruppboende för att de inte kunde ta sig därifrån. Det här är inte första gången funktionsnedsatta dog i klimatkrisens spår. Sanningen är att vi oftast inte blir en egen grupp när man räknar den här sortens statistik. Inte heller bjuds vi in till att påverka de beslut som rör oss. Vi blir bortglömda av såväl forskare som samhället i stort. Trots att funktionsnedsatta har en större chans att dö i klimatkrisen så tas vi inte på allvar. Så länge vi funktionsnedsatta inte får vår röst hörd, så länge vår kunskap inte är tillräcklig nog för icke-funktionsnedsatta och framförallt utan rättvisa för funktionsnedsatta kommer vi aldrig att kunna lösa klimatkrisen. Beslut som ska vara hållbara och miljövänliga är motsägelsefulla när det bara funkar för privilegierade. Därför vänder jag mig till er här idag. Jag vill att ni mobiliserar er. Jag vill att ni använder er röst för att lyfta upp funktionsnedsatta och andra marginaliserade grupper i samhället. Jag vill att ni engagerar er i frågor ni bryr er om. Och jag vill att ni tillsammans med oss här idag höjer era röster ni kan tills makthavare hör oss. Jag må vara ett litet strå på en sopkvast, men det är vi alla och tillsammans är vi starka.